här är du 1949. Du kommer att resa från ditt land. Från ditt namn. Du kommer att bli ny. I en annan tid. På en annan plats. Du kommer att bli någon annan. Här är du 1968. Du tror att du vet allt, men du vet inte om det än. Men du kan hålla andan i 2 minuter. Du kan dansa salsa. Du kan älska ett barn. Du kan sjunga. Om 7 år från och med nu kommer du att sätta badrumsblomdekaler på motorhuven på din första bil. Här är utsikten från flyktingförläggningen. Du måste ta seden dit du kommer. Du måste lära dig våra traditioner. Du måste bli en del av vår historia. Här är kärlek. 1974. Du är 9 år gammal. Du har plockat blommor att lägga på din mormors grav och du gråter för att din bror har retat dig. Här är din farfars schackbräde som du kommer att tänka på första gången du får en panikångestattack. Du kommer minnas hur han lärde dig att andas genom rädslan, att våga gå igenom den. Och hur han av feministisk princip hellre förlorade ett spel än att offra drottningen. Här är livets sätt att säga jag sa det. Här är brevet du skrev men aldrig skickade. Här är himlen över Sverige. Här är tobaken hon rullade sina egna cigaretter om. Fingertoppskänslan du älskade och hennes sätt att betona konsonanter och hur händer mindes melodier på pianot. Här är utsikten över Sverige 1974. Här är traditioner du har lärt dig utan till. Här är brevet du skrev men aldrig skickade. Du är 9 år gammal, tänker på din farfars schackbräde och historien vrider sig som cigaretterna hon rullade och blommorna du grät över. Och du kan hålla andan hela vägen. Eller andas. Det som har hänt är inte långt borta nu. Och du kan greppa trätopparna i horisonten mellan din tumme och pekfinger. Så gör vi minnet tvådimensionellt. Och det ryms i våra utsträckta händer. Och jag minns den här platsen. Jag var där förut. Men du är ny. Du är någon annan nu.